Så, Fredrik Edder här från Jobbgrillen. Jag har en fråga åt Vänsterpartiet. Det är ju jättemånga partier som kallar sig för arbetarpartier nu för tiden. Men jag anser att ni kanske är originalet. Dock så tycker jag att ni måste ta och visa det lite bättre. Fixa fram arbeten. Jättemånga arbetslösa ungdomar där ute som inte vill ha något annat än jobb. Visst, 8000 undersköterskejobb är jättebra, men har ni med sossarna på det? För utan dem så tror jag inte ni fixar det. Svara i kommentarsfältet eller svara med film. Men svara.